Idag har jag två dragspelare på plats. Walter Eriksson från Brooklyn och Jörgen Sönderqvist från Bjästa. De bor lite långt ifrån varandra, de här herrarna, men när de träffas så låter det riktigt bra. Dragspelare är ett segt släkte. De spelar i alla väder så att säga. Just nu i ur och skur. En polka av André Walter. Skur. Jörgen Sönderqvist, hur känns det att komma till Umeå? Det känns jättefint. Har du spelat med Walter många gånger? Ja, det har väl hänt några gånger, inte så många gånger. Vi träffades ju någon gång då och då. Vi har varit över i New York hos han och Emmy, och de har varit här hos oss några gånger. Så allt det här blir ganska improviserat program, fast det blir bra ändå. Nu ska Jörgen själv spela en låt som heter La Comparsita. Varsågod. Thank you.
Walter, nu är det slut på vilan här, för nu ska du tillsammans med Jörgen hoppa in, och vad får vi lyssna till? Vi ska lyssna till Afton på Solvik av Andre Walter. Efter Afton på Solvik så ska vi ta och blanda om lite grann i kompotten här och få en helt annan typ av musik. Nu ska Walter spela själv, och vad kommer då? Jag ska spela en bit som Fritz Kreisler har gjort som heter Liebesfreud. Fiolmusik passar bra på dragspel. Det ska bli spännande att höra. Dessutom ska ni komma ihåg det att Walter har en alldeles speciell bas på sitt dragspel. Det låter som en ståbas ibland, tycker jag. Ja, det, jag har haft den nu nästan 8 år, det, och det hörs som en bas, och det hjälper mig mycket när jag spelar ut. Thank you.
Jörgen Sönderqvist och Walter Eriksson. De fortsätter här tillsammans i en annan Andre Walter-låt. Kanske en inte alltför känd sådan. Den heter San Jorge. En av höjdarna, om man får säga så, i dragspelsvärlden, det är Ragnar Sundqvist. Det är väl många som minns hans storhetstider, och han gjorde också många låtar. En schottis som han har gjort kommer här, och den heter Hoppsan. Thank you.
det var det. Nu ska vi ha något annat igen, Walter. Vad ska vi få höra då? Ja, jag har skrivit många bitar och den här har jag skrivit för Jörgen. För hans lite pojke som är 6 månader gammal. Och den heter Christian. Jörgen Sönderqvist, nu har du chansen igen. Vad kommer den här gången? Nu tänker jag spela lite spansk musik. Granada av Agustin Lara. Thank you.
Granada med Jörgen Sundekvist. Nu kommer Jörgen att få hjälp av Walter Eriksson i Jules Sylvains välkända vals Skärgårdsflört. Jag ska tacka er Jörgen Sundekvist och Walter Eriksson för det här besöket och tack för fin musik. Jag ska också tala om att förutom Walter och Jörgen så har vi hört Kjell Wigren på gitarr och Arnaldo Oliveira e Silva på trummor. Sista låten blir Finska polkan. We'll be right back.
en dragspelsträff i Umeå. Walter Eriksson och Jörgen Sundekvist besökte Karl-Erik Lidström.